Jag heter Sammy och jag står bakom ett koncept som heter NOS. Och vi kollar på enkla lösningar för, eller mobila lösningar för luftfilter i näsan. Mitt sommarprat skulle nog handla om livet, att lyckas och misslyckas, att sträva mot sina drömmar och försöka fokusera på dem så mycket som möjligt. Jag är en kille från Göteborg som läser sista året på min master på Handelshögskolan som heter Innovation and Industrial Management. Jag har väl alltid brunnit för miljöfrågor och hållbarhetstanken liksom. Min största dröm är nog att jobba med att förändra organisationer så att de inte bara tänker profit utan att man faktiskt har insett att man har ett socialt och miljömässigt ansvar och jobba med det.